Vi har kikat på hur vi kan traversera runt i domträdet och vi har även kikat lite grann på hur vi kan manipulera innehållet i domträdet. Nu kommer nästa naturliga steg att stoppa in saker i domträdet. Låt oss säga att vi har det här exemplet med append och prepend. I det här fallet så använder vi selektorn för att välja ut alla H1-element i den här domträdet. Och när vi har valt ut alla H1-element så kör vi en append. Vi appendar på en li-tagg på den här H1-an. Det som här händer är att vi selektar ut alla H1-element i vårt dokument. Och därefter så kör vi en append på någonting. Vi appendar någonting till H1-an. Append lägger till saker och ting i slutet på den här. Vi kan även lägga till saker i början. Om vi har en lista, en UL-lista, så kan vi använda ordet prepend för att ursäkta uttrycket, appenda saker och ting i början. Appenda betyder ju att man lägger till i slutet, men med prepend så kan vi ju helt enkelt lägga till saker i början på den här listan. Om vi har en lista med massa saker så kan vi då använda prepend för att lägga till den här nya punkten hello i början på den här listan. Så append lägger till i slutet och prepend lägger till i början på listan. Ett annat exempel, vi har ju tittat på hur vi kan appenda saker. Vi kan inte bara appenda saker till en lista, vi kan ersätta saker och ting också. I det här fallet så använder vi selektorn för att välja ut alla H1-taggar och därefter så kör vi funktionen replace with. Replace with kommer att byta ut alla H1-taggar mot div-rutor där det står hello i. Vi använder alltså selektorn. Punkt replace with get act. Alltid samma visa i jQuery, tycker ni inte? Vi använder en selektor för att välja ut någonting och sen så använder vi någonting att göra på den här saken som vi har valt ut. Get och act. Vi väljer ut H1-taggarna och kör replace with för att byta ut alla H1-taggar mot div-rutor istället. Replace with väljer ut något element och ersätter det elementet. Vi har andra sätt att göra det här på också. Det finns en funktion som heter replace all som byter ut alla förekomster av någonting. I det här fallet så hittar vi alla div-rutor med texten hello. Det är det vår selektor gör. Och därefter så kör vi en replace all, det vill säga vi byter ut alla förekomster av den där div-rutan mot H1-taggar istället. I det här exemplet så tänkte jag vi skulle ta och göra samma sak. Vi ska då ersätta elementet, men innehållet i elementet ska vi behålla. Om vi tänkte på den förra så hade vi en div-ruta med texten hello eller liknande. Och den ersatte vi. Vi körde en replace all för att ersätta alla de förekomsterna med H1-taggar istället. Men texten som fanns i, det vill säga hello-texten, den blev vi ju av med. Jag tänkte att vi i det här exemplet skulle göra som så att vi väljer ut alla element, men vi tar inte bort texten som finns där i, utan vi sparar undan texten och bara byter tagg helt enkelt. Okej. Vi väljer ut alla H3-taggar på sidan och för varje H3-tagg som vi hittar, alltså .each för alla H3-taggar som vi hittar, så säger vi this, alltså H3-taggen som vi är på för tillfället, kör vi en replace with på. Och då ersätter vi den med texten div och därefter så lägger vi på .html, det vill säga innehållet i den här H3-taggen. Välkommen till sidan eller vad det nu kan vara för någonting. Vi väljer ut den texten och placerar därefter. Och slutligen så placerar vi snedstreck div i den här rutan. Det vill säga, vi hittar alla H3-taggar på sidan, byter ut den mot div, vad det nu var för text, slash div. Och på det sättet så kan vi då hitta och ersätta allt inne, allt på sidan, fast vi behåller innehållet i taggen.
Och detta på grund av att vi använder each-loopen för att gå igenom alla träffar som vi har och med hjälp av .html spara undan texten som fanns i den här rutan. Vi kan på ett enkelt sätt ta bort alla barn till ett visst element om vi hittar med hjälp av selektorn en pryl på sidan som vi har gett id-namnet main content, så kan vi köra .empty. Om vi tänker oss att vi agerar hela tiden på DOM-trädet, det är alltid DOMen som vi hanterar i jQuery. Om vi ritar upp våra DOM-träd och hittar saken som vi har gett id:t main content på den här sidan, så kan vi säga .empty på den där. Den tar bort main content och alla barn som finns under main content. Ett alternativ till .empty skulle vara då .remove som tar bort just det som vi befinner oss på för tillfället. Barnen som eventuellt finns, de behåller vi, de flyttar vi helt enkelt upp i DOM-trädet. Så i det här fallet så väljer vi ut alla span som har en klass names påsatta på sig och vi tar och kör en remove på det där. Vi tar bort alla de där sakerna. Slutligen så kan vi då använda en chaining på det där. Vi väljer ut alla p-klasser och därefter så kör vi en remove och det vi removar i det här fallet är p-klasserna som inte har klassen red på sig. Colon not betyder att den inte har och selektorn som vi har är .red, det vill klassen red. Alla p-taggar som inte har red påsatta på sig, de tar vi och plockar ut och appendar till en annan pryl som vi kallar för main. Så på samma sätt som vi kan ta bort klasser så kan vi då ta bort en klass och appenda klassen till något annat som vi har i trädet. Om vi tittar lite närmare på attributen som vi har på våra taggar så kan vi ju göra en hel del saker med attributen också. Attr heter funktionen som hanterar attribut på en sida. I det här fallet så tänker jag mig att jag väljer ut alla A-taggar, det vill säga alla länkar. Och sen så vill jag in på attributen och grejer där, så jag säger .attr. Och det attributet som jag vill ändra är href och värdet som jag vill sätta på den är home.html. Så vi kan se vad resultatet blir i den gröna texten där. Alla länkar, alla A, får en href som är home.html. Vi väljer ut alla A-länkar och ändrar attributet på A-länken. Om vi hade utelämnat till exempel home.html så skulle vi då ha gettat vad det var för attribut som href gick till istället. Om vi inte vill ha ett visst attribut så finns det en funktion som heter remove attr som tar bort ett attribut. I det här fallet så väljer vi ut buttons på sidan, alla buttons på sidan och tar bort attributet disabled, det vill säga resultatet blir att alla knappar på den här sidan är enablade. Vi kan välja ut och göra någonting med på samma sätt som vi kan med vad som helst i vårt DOM-träd. Om vi vill så kan vi då ändra flera stycken attribut i en och samma sväng. I det här fallet så har vi en litet jQuery som väljer ut alla IMG-taggar som vi har på sidan. Och det vi vill göra är att vi vill ändra attributen på den här. Så det vi gör är att vi ändrar source-attributerna till en bildfil som heter imageSmile.jpg. Vi sätter en alt-text, vi sätter en bredd och vi sätter en höjd. Det vill säga alla bilder på sidan, alla image-taggar på sidan sätter vi attributerna. Source är lika med smiley och alt, vid och höjd-taggen sätter vi också. Som ni ser så har vi använt ett kommatecken mellan alla attribut som vi vill använda. Det står till exempel alt, colon, smile, komma,
vid kolon 10, komma. Så vi använder ett kommatecken mellan alla attribut som vi vill sätta. Och på det sättet så kan vi då sätta flera attribut på samma gång så att säga. Vilken tråkig webbsida det skulle bli förresten. Alla bilder ersätts med smileysar som är små. Dags för demo igen. I det här fallet så tänkte jag att vi ska göra en liten sida och så ska vi ha en liten bild på den här sidan. Och när vi hovrar över bilden så ska storleken på bilden ändras. Det blir väldigt trevligt. Hovring eller mouse enter och mouse leave som det heter är ett sådana här event som kan inträffa, alltså saker som kan hända på en sida. Så jag tänkte vi ska använda de här eventen för att göra någonting med en bild när muspekaren går över fram med kodeditorn. I den här demon tänkte jag att vi ska ta och känna av att vi hovrar över en bild. Så framför oss har vi en bild. Och tanken är att när muspekaren kommer över den här bilden så ska någonting hända. Det jag vill som ska hända är att jag vill få upp en border och så vill jag ändra höjd och bredd på den här bilden. Det tänkte jag vi skulle ta och göra. Vi kikar på koden för det där. I min section så har jag en rubrik och framförallt jag har en image som har en källa på bilden.jpg, ser ut på det där sättet. Och den här bilden har ett ID. Jag tänkte att vi tar och använder jQuery för att göra den här hover-effekten. I vanlig ordning, document.ready. När dokumentet är ready vill vi köra en function. Och function som vi ska köra ska då kolla på det här. Jag vill hantera bilden, så det första jag gör är ju att låta min selektor gå till själva bilden. Och det jag vill vänta på här är ju mouse enter. Mouse enter är en händelse som inträffar när muspekaren går över bilden. Det som då händer när man går över bilden är att jag vill göra en liten funktion som ska ändra saker och ting. Jag vill nu prata med prylen som vi är över. Jag skulle kunna säga bild för att det är bilden vi vill prata med. Men ännu bättre skulle jag nog säga att det är om vi använder this-ordet. Därför att this är ju prylen vi är på för tillfället. Vad vill jag då ändra? Jo, jag vill ändra lite CSS för den här. Jag vill ändra border på den här. Border på den här vill jag ska vara 5 pixlar solid red. Tydlig färg så att vi ser någonting som så händer så att säga. Efter det där är fixat vill jag använda chaining för att lägga på ännu mera CSS. Det jag vill säga är att bredden på den här bilden ska gå från att vara de här 200-200 som bilden för övrigt är från början till att vara 300 pixlar bred. Och slutligen så chainar vi på även en del som säger något om höjden. Alltså height på den här bilden ska vara 300 pixlar. Studsar det ner lite grann där. Det kanske vi kan lösa genom att dra här så vi får all kod på samma rad. Så där, när man kör en mouse enter så ska det där hända. När vi kör en mouse leave ska ju saker och ting också hända. Men det kan vi ta om en liten stund. Nu provar vi det här tycker jag. Hoppa till webbläsaren, laddar om och se nu när bilden går, eller muspekaren går över bilden. Då ser vi att vi får en stor ruta runt den här bilden. Det hade varit väldigt trevligt om vi var tvungna att göra något smidigare än att ladda om sidan för att den här ska bli mindre. Jag vill naturligtvis lägga på en mouse leave på det här också. Mouse enter betyder att muspekaren går in och mouse leave att den går utanför. Så på samma sätt som vi har en mouse enter så kan vi lägga på en chaining. Mouse leave och mouse leave är då det som inträffar när muspekaren går utanför.
På samma sätt är det även här en function som vi ska göra. Och det function ska göra, jag tar och kopierar den här texten så slipper jag skriva allt det där igen. Skriva är tråkigt. Så där, när muspekaren går utanför, då vill jag ändra så att jag har ingen background eller ingen border på den här. Och bilden ska gå ner till sin naturliga storlek som är 200 gånger 200 pixlar. Så vi har en händelse som inträffar när muspekaren går över eller när muspekaren entrar det hela. Och vi har en grej när muspekaren livar det hela. Vi återställer bilden mer eller mindre. En ladd om sidan och vi kollar. Det där funkar fortfarande. När muspekaren går över bilden så blir den stor och får en ram. Och när muspekaren går utanför så försvinner ramen och bilden går tillbaka. På det sättet så kan vi då ganska smidigt göra en effekt som gör att bilder hanteras. Det vi egentligen gjorde i det här läget var ju att använda eventet mouse enter och mouse leave på ett element som vi hade på sidan.